her? Nei da. Litt grønnere enn det egentlig er. First one was an accident, so maybe the last one was a bit Yeah!
Ser här. Är det autofokus eller är det den? Jag tänkte att vi skulle filma så. Fokuseringen då. Thank you.
Thank you.
Yeah.
the pilot. Yeah!
Yeah.
ze dat doen? Thank you.